HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Datanörd. Ja. Jag tänker på jättemycket när jag hör hans namn, men rolig, säger jag. En liten myglare från gymmet. Temperament. Hemlighetsfull. Eller hemlighetsfull. Ensamvarg. Ja, det är en speciell kille, men det är... Han smyger med ganska mycket. Det är inte så han... Han är inte så utåt liksom. Han är jäkligt skön kille när man väl liksom... När han öppnar upp sig. Men han är väldigt inåt i sig själv och kan brinna till ordentligt ute på isen. Så att det är en jäkligt kul kille att bara vara runt. För att det händer mycket när han är inblandad. Temperament. Yrväder. Ja, törna. Det är blandning mellan geni och helt galen. Hårfin blandning där.